Välkommen till restaurang Aqua Dinner and Drinks. A la carte, lunch och bar. Hit kommer du om du vill ha ut lite mer av ditt restaurangbesök. I matsalen bjuds du på skandinavisk mat med en spännande touch av Frankrike och Italien. Vi serverar dessutom de trendigaste drinkarna och de godaste vinerna. Boka bord på 036 12 00 99. Aqua Dinner and Drinks. Välkommen in!